Tova Nilsson och Johan Winblad. God morgon Norrbotten. Det kanske känns hårt, det kanske känns svårt idag. Men som jag sa för en liten stund sedan, vi har inte förlorat ett guld. Vi har vunnit ett silver. Och du som hejar på Skellefteå, ja men grattis. Ja men, vad pratar du om? Ja. Har det varit någon sport eller något sånt där? Du förtränger hockeyn helt och hållet. En vacker morgon såg jag direkt. Jag klev ut soligt och fint. Och vi har en helt ny studio här i Luleå. Ett nytt mixerbord. Ja. Alltså det är som, vad ska man säga, som om man har bytt ut värmepannan hemma i huset. Alltså det som är hjärtat i själva kåken. Ja. Det är det som är nytt. Det ska funka och förhoppningsvis sprida värme. Och nu så ska vi prata med projektledaren Lasse Jonsson och Göran Hedemalm, kanalchef för P4 Norrbotten. God morgon, ni är välkomna att vara med i morgonprogrammet. Tackar. Tackar. Lasse har vi uppe i Haparanda och Göran har vi i Luleå. Och sen i september så har SR Norrbotten genomgått en stor förändring. Lokaler har renoverats och byggts om och all teknisk utrustning har bytts ut. Var detta verkligen nödvändigt? Vad säger du Lasse? Ja, som ett steg för Sveriges Radio att kunna ha samma teknik på alla orter. En annan fördel är ju då att det är en teknik som är lättare att använda för er som är reportrar och programledare och presentatör. Erfarenheter från tidigare orter har varit att man dels i samband med att man får ny teknik och möjlighet till viss utbildning och sådär, så blir det dels en nytändning. Man passar på att tänka om, man passar på att se över arbetsflöden och allt det här. Och då när folk ändå är lite på så finns det alla möjligheter att man börjar bry sig lite mer om produkten som man skickar ut. Bättre radio brukar det kunna bli kanske delvis, men framförallt en lite bättre kvalitet på, som för en gammal ljudnörd som jag, alltså ljudkvaliteten brukar kunna höja sig ett snäpp när folk börjar tänka lite på vad det är de jobbar med mera. Ja, ni vet hur det är, 28 på morgonen, man är sugen på lite party och det är lite trist och stilla. Och så drar ett helt gäng in till dig, du har alla varit med om det någon gång, och drar igång en fest. Vi har blivit invaderade här i studion. Tova är nyskrudad i gyllene schilanger och en partyhatt. Det är champagne, det är kollegor, det är schilanger, partyhattar, tilltugg. Alltså, Göran, våran kanalchef Göran Hedemalm, vad handlar det här om? Ja, så här brukar inte vi ha det i morgonprogrammet. Nej, alltså nu på morgonen klockan 6 så invigde vi våra nya studiolokaler och den nya fantastiska tekniken som vi har fått i Norrbotten, som vi pratade om lite grann igår morse. Men nu måste vi klippa band. Ja, just det. Är det jag? Det må väl vara du. Då håller vi i bordet. Nu, Johan tar saxen. Den är vass, den är slipad. Och... där! Nej! Men Johan... den var inte så vass. Ja! Vill inte vara fin. Här med den nya tekniken och nya radiohuset och invig. Det här är ju en liten intern festlighet som vi delar med oss av, men det ska bli en offentlig visning så småningom. Precis. I höst, när vi är inte riktigt färdigbyggda ännu. Vi ska göra en del efterarbeten, vi räknar med att vara klar tidigt i höst. Så i höst någon gång, förmodligen framåt oktober, så kommer vi att öppna ett hus åt alla lyssnare kan komma hit och titta på det här, hur det ser ut idag. Nu är det dags för oss också att fästa loss lite grann på salta pinnar och alkoholfritt bubbel här. Så vi har 3 minuter på oss medan Linnea Henriksson sjunger. Göran Hedemalm, Samed Salman, ni får ta och kila väg ner till era små korridorer nu. Tack för att ni kom hit. Skål!